Hej och välkommen! Jessica på biblioteket här. Jag kommer nu kort att berätta om hur biblioteket kommer att funka för er efter era studier. Vi kommer att finnas kvar. Ni kommer att få tillgång till biblioteket, men med hjälp av ett annat lånekort. Det innebär också att ni kommer att få en liten annan tillgång till våra resurser. Är det så att ni vill söka i de framförallt elektroniska resurser vi har här, så kommer ni behöva komma hit och få ett gästkonto och ta med legitimation, för då får man ut det. Ni kommer också kunna fortsätta fjärrlåna böcker, men det är om du studerar på en annan högskola än Högskolan Väst. Du kan fortfarande låna böcker precis som vanligt, på plats då komma åt våra elektroniska resurser. Och som tidigare så finns det fortfarande möjlighet att kopiera och skriva ut mot en kostnad. Och när eller om du vill vidareutbilda dig igen så finns vi här som vanligt. Välkomna åter!